Åh, för fan. God morgon hörni. Klockan är just nu... Vad fan är klockan? Klockan är just nu 10:07. Och det är Emmaboda. Grabbarna ska ut och köra. Jack, Ted, Jakob, Danne. De ska ut och köra idag. Jag själv får bli kameraman för dagen. Min bil är inte redo. Så jag åker ner till garaget, möter de andra. Och sen så får du se något montage på vägen dit. Tja. Hallå. Är det bra? Gott. Vi bakar vitlöksbröd med. Hello Ted. Hallå. Ja. Tjena, jag har precis kommit fram till Emmaboda. Precis lastat av allting, alla bilarna. Klara, dags för besiktning. Förhoppningsvis kommer alla klara sig. Men vi får se, vi löser det. Some of them want to be abused. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? I've traveled the world. Gott. Bara köra på då.